Varför flyttar du tillbaka? Ser du inte då? Det var helt fantastiskt här. Ja, nej, naturen är väldigt, men och lite värdevalg i förhåll till livet. Efter 20 år i Oslo bestämde sig Eirin Holand för att flytta tillbaka till Lierne, en glesbygdskommun vid gränsen mot Sverige. Här har hon startat en liten chokladfabrik som snart kommer att utökas. Det är en mega stor optimism bland folk. Akkurat nu är det bara lite sån extra deltidshjälp. Men på sikt när vi börjar öka omsättning så måste vi ha flera ansvar. Yes! Kommunalrådet är också en av Lienes återvändare. En kommun där det bor knappt 1400 människor. Ungefär hälften så många som det bor i Sveriges minsta kommun. Trots det finns här polis och räddningstjänst, bibliotek, två simhallar, en nybyggd skola och en nybyggd sporthall. I Norge så har jag i hvert fall varit en rimelig bra distriktspolitik som har gjort det möjligt att investera i nya projekt i distrikten. På andra sidan gränsen i Strömsunds kommun i Jämtland funderar Anna och Ulrik Jansson på om de ska sälja eller behålla sitt hus. Liksom många andra Strömsundsbor har de flyttat härifrån. På 60 år har kommunen förlorat mer än hälften av sin befolkning. Vi hade en blomsteraffär och en städfirma och det gick ju några år. Men vi såg ju åt vilket håll det lutade. Ja. Affärer som la ner på löpande band. Så då... När vi började då fanns det två affärer av allt. Två blomsteraffärer, två sportaffärer, två av alla möjliga. Men de började la ner, då förstod vi att det här var nog inte någonting att bygga på. Lierne som blomstrar och Strömsund som folk lämnar. Norge och Sverige har valt helt olika strategier för att hela landet ska leva. Och det handlar enligt forskarna inte bara om oljepengar. Det ville varit en svagare ekonomi, men principerna var där för olja. Och hade många av de här åtgärderna även kunnat införas på den svenska sidan, tror du? Ja, självsagt. Här går det på vilja. Evnen och ekonomisk styrken, självsagt, men det går på vilja. Forskarna pekar på två viktiga faktorer som skiljer de båda länderna åt. Lierne, liksom andra norska kommuner med vattenkraft, får behålla en stor del av intäkterna från kraftproduktionen. I Strömsund hamnar de intäkterna hos staten och kraftbolagen. Och när Eirin Holand ska anställa folk till chokladfabriken, då är arbetsgivaravgiften bara en bråkdel av vad den är i Oslo, 5,5%. I Strömsund, liksom i övriga Sverige, ligger arbetsgivaravgiften på runt 30%. Det har stor betydning att kostnaden är ner för små bedrifter ute i distrikten, helt klart. Så det hjälper på att arbetsgivaravgiften är lav. Vad hade hänt om ni tillåt Norge då? Nej, men det har ju varit jätteskillnad. Då har det ju där varit blomstrande. Och Norge, de har ju till och med sagt öppet att de har ju gärna vilja ta över det här lika gärna som att Sverige ska svälta ut oss. För de ser ju inkomsterna som kom härifrån. Norge har hela tiden haft som mål att hela landet ska vara befolkat, vilket märks i glesbygdskommunernas ekonomier. Strömsunds kommun har räknat ut att man skulle ha 200 miljoner mer i kommunkassan om man tillhört Norge. Om vi fick följa det norska goda exemplet på hur god regionalpolitik skulle skötas, så skulle vi och jag och många andra kommunalråd i Norrlands inland hamna i himmelriket. Det cirkulerar en skröna här i trakten om att gränsen mellan Norge och Sverige ligger helt fel. Orsaken ska vara att kartritarna i mitten på 1700-talet hade tittat lite för djupt i glaset. I jakt på mer brännvin sägs de berusade kartritarna ha gått österut istället för söderut och därmed hamnade Lierne i Norge istället för i Sverige. Hvis det stämmer så är jag glad för det, för då har ju man skulle hört i Sverige, då har man ju ett villa. Ja. Hur hade ni haft råd med allt det här om ni hade tillhört Sverige? Nej, det är säkert det, nej. Det är jag inte. Så det var bra att de tog den kroken, tror jag.